Hej Kalle. Ja, klarar du för att döma? Jag sa en soffa på andra gången ska vodka. Jag var inte för tjejba. Och så känns det helvete. Ja? Ja. Det är goda. Så är det vi kommer fram. Där har nästan att vi hittar så bara spela papagöjer där när det räcker alltså. Floach, varför inte jag med? Varför? Och han är så. Han har ett floach. Det är inte där. Da brukar snacka tog man köpa bom att akkurat basha. Akkurat bagage ständer här bojar så. Det är det. Helt man. Ja. Så färra vid. Ja. Kvar det han är multilingvist. Ja. Rock när vi hade med en joke. Jag hade vid att få mig. Hey man. Right, yeah, well done. Så. Är det Karin? Ja, ik is ook you'll understand it in English. Yeah. Så var vi där. Så är det vulkanturer. Vi åker trusty guide hörder. Hur var det? Fakradalsfjall. Det var här vulkanen bred ut för kan man vara mer än ett år sedan. Alltid ödel för det. Men där ser att jag gör någon uppför sig lugga nu som hon gör det stort åren efter uppbrottet. Så då räknar vi att jag kan få brott ut efter kött. Och ringast för kom därför in i en annan tøy av vulkanutbrotten som så kan vara rättligt allvarsligt för Island och så sjön det är alla kloterna vi ser roska skutch i långa bana. Vad säger du där Bina? Do not walk on the lava. Kan vi det göra? Jag kan lava. This is also what you can see when you like break a rock somewhere, like the bubbles and everything. It's just new. It's like, how old is this? Maybe just... Så fett. Så gånger man av lava 2 timmar att när man sätter mjölkvaden. Bina, kan dricker du? Is echt je eentje per dik voor helvete.
Det blev det sagt för hjärtan. Hur smakar det? Jag vet inte. Ja, det är gott. Helvetes gott. Ja. What's up, guys? Ready to see some dicks? Yes, definitely. Just found the first We just looked at the menu and we're gonna have some dick waffles after the Dick waffles. yeah after the tour. All right. Kare, dick waffles after the tour. You have to. It's so weird. Ja, nu Kare finns ju brillorna på han. Nu ska han så först. Yeah, that's the dude. That's the founder of the Ducks. Instead, they deter What was your song? These dicks are made for fucking. That's just what they do. Whose dick is this? I gotta get in position. Yes. Excellent. Okay. As hard as you can. Are you catching this? Okay. Come on. As much as you can. Thank you. High five everybody! High five everybody! Sanitizer? Yeah, give me some hand sanitizer. That was loud. Getting in touch with the locals. Yeah, you know. When in Rome. That was better than the water this morning. Spelas det illegalt? Hey guys. Hello. I was the only one. How are you guys? Sorry, it's a really cool place. Where the deliberation will happen. Zit ik erin? It is sort of like they mean this to use this as a. Jag såg det också fresh. Ja, det var gott. Jag skulle giftas, like. Jag actually studenter ganska. This Did you get a lot of naked young Icelandic boys in here wanted to get their ass spanked? yes. Why? It's a competition. We had to spank a guy. They came to us with camouflage and they said, okay, this is a school thing, we have to get points, and they're filming how we spank them. And if he cries, then something happens. Yeah, he got 300 points. 300 points. Yeah, and At least. Pedro was slapping his ass and he had a red ass. He hit him so hard. It was very hard, it was so loud, the whole street would have